Hallå mina vänner, jag har haft det fett bra med er. Med mig är det riktigt bra, för idag är det Fortnite som gäller. Och det har varit jättemycket Fortnite på kanalen på senaste. Men det har varit svinkul. Alltså varenda gång jag spelar det så, jag vet inte, det är bara, det känns som gamla goda tiden på Fortnite. Och det är fett nice. Så vi kommer pumpa ut massa fler Fortnite-videos. Jag hoppas ni gillar det. Som alltid också, jättetacksam för ert stöd. Alla ni som har kod L22, ni är riktiga legender. På riktigt. Men idag är det taktik som gäller. Och just vad som sker när man har en plan innan man ens hoppat av bussen. Här, riggen ska du kolla in. Det är en oljerigg ute i vattnet alltså. Okay, men det som är nice med den här riggen då, Tobias, är att det finns såna här bottar här då. Och sen så finns också TNT Tina. Och hon har ju en sån här TNT-båge. Och den vill jag att du ska få. Du kommer göra underverk med den TNT-bågen. Jag vill stå högt upp och snipera. Alltså. Exakt. Alltså gör vi det och vi har varsin sniper, alltså, då kommer vi ta hem vinsten alltså. På riktigt, det är taktiken. Vi behöver en TNT-båge och en sniper och sen vanliga vapen. Okej? Okay? Varför är det typ inga folk här? Ja, det är rätt lugnt alltså. Jag tar land det här huset här. Det kan vara folk som kommer in seger och vi är rätt bra på att droppa. Får se. Det ser ju nästan ut så. Oj, vad min... Och vi har en helikopter här till sen då. Ja, perfekt. Jag har minisköldar för oss. Jag har lite vanliga grejer, alltså inga konstigheter. Bra, ja. Och här finns det typ så här saker som ser ut som om man skjuter dem så exploderar. Mm-hmm. Kan det vara så? Sån här, Trillade du ner i vattnet eller? Ja, jag var så rädd. Nice. Alltså, jag skit verkligen. Det här är inte på riktigt. Kan man klättra på stegen? Nej, det kan man inte. Tror inte det alltså. Och sen också, vi har ju de här shadow-människorna, så de får jag flytta med. Ja. Men de är inte... Jag ska ta mig upp. Kan du inte bygga då? Jag har ingen material. Ja, slå sönder då, kör det. Det är för det med Fortnite, man kan ju veva sönder allting. Jag tycker ändå det är så skönt, man får så mycket makt alltså. Annars så sitter man fast mot random berg och bara, vad gör jag nu? Nej, det är faktiskt sant alltså. Okej. Jag har en nere här, shakedown, får se vad han säger. Ja, exakt. Tell me what you got. Ja. Where is she? Bad, alltså. Where is she? Ändå. Vad heter Christopher Nolan-trilogi var ändå så bra. Alltså. Det var ändå alltså, så det är det bästa som... Alltså, det är så bra. Uff. Men det är så här, action, alltså, det är så här Batman-film på så bra sätt. Och bara allting är nice. Och man bara älskar livet. Och det... Nej, jag älskar. Så alltså, bra filmer. Sen så kommer Batman versus Superman. Ja, jag tyckte inte jättemycket om den alltså. Nej, det är nog ganska standard känsla skulle jag tro. Det var det, eller? Ja, det var nog inte... Vänta, jag har ju en skattkist där. Är det? Vänta, då har du en grabb ovanför. Alltså en bot. En Benny. Har jag? Han är... Bob. Han är borta. Jag känner mig liksom som det bästa, perfekta exemplet för dina... Eller så här, för nya Fortnite-tittare som bara säger, ja, men jag spelade lite förr. Hur gör man nu? Alltså så här, vad är en bot liksom? Varför det är? Men då tycker jag så... Ja... Men jag tycker verkligen att sådana ställen som är på nu, Tobias, är grymma ifall man inte har spelat på länge. För här får man så det är ändå kul att landa, framförallt lite action. Det är saker som händer. Ja. Och sen just att det finns alla de här specialställena, de här botställena, har alltid ett megavapen. Alltså ett OP-vapen som kan ändra en hel match. Och det måste vi hitta liksom. Men jag... Här ser jag en F-to-scan yourself. Då behöver du ha en bot. Så att knocka ner en bot och sen bär på honom och ta honom dit. Då får du, för jag gör det för guldvapen alltså. Jag har inte sett någon biggity bot ännu, alltså. Nej, jag sköt någon som var ovanför. Jag vet inte ifall vart nästa kan vara. Det jag vet, Tobias, är att de här... på de här öarna, är det här? Det är någon av de här öarna som har... Där är hon! Jag ser bossen. Hon som har boombone, som vi vill ha. Jag ser, hon står precis där nedanför. Hej, vill du se? Hör honom, vad coolt. Här. Ja, snipa henne. Nej, men... Missar du, Tobias? Jag skulle få höra något alltså, coolt ju. Får se. Hon stod still också. Det var för enkelt. Där, nice. Nice. Nu ska hon få smaka. Okej. Okay. Eller det är skånska tapes. Skånska nice. Tapes alltså. Åh, nej! Jag hoppar ut i... Nej, jag kan inte. Jag försökte. Jag försöker du hinna före mig? Wow! Du, jag vet inte. Jag är en fara för samhället alltså. Ja, där är hennes kort också. Oh, ta kortet och kom efter. Hoppa in i helikoptern. Så åker vi hämta hemliga valvet. Snabba på. Nej, men vänta. Ska jag droppa min sniper kanske? Droppa den så länge. Ja. Hoppa in. Du kan få den om du vill sen. Okej. Nu.
Jag har en lunchlåda också. En lurepad. Ja. Men vet du vad vi gör sen? Vi kan ju ta helikoptern härifrån. Det kan vi. Cirkeln börjar närma sig om kanske typ 20 sekunder. Coola. Shit, vad jag vet. Alltså, jag har så mycket... Jag gör så där då. Mm. Jag tar en sniper. Jag har inte... boombotten eller sniperbotten. Jag hoppar dig. Jag tar boombot. Ta boombot, hej man. Vi kan byta sen ifall du vill ångra dig också. Ja, exakt. Men jag tar en sniper för jag... Eller vänta, ska jag ta... Jag tar en stor portion. En stor portion. Jag hoppar upp i... Ja. Jag hoppar upp i helikoptern. Du kan ta den där lilla tunneln som kommer ut där. Flopp. Var är fienderna som... Nu har vi allt vi behöver för att vinna. Vi har, som vi sa, du har boombone. Och det är ett bottar. Alltså, jag blir så rädd när jag ser. Jag vet, han är creepy. Här hoppar in. Oops! Du flög! F. Nej. Nej, vad gör du? Tobias, ta upp den. Och så left front. Så. Där. Kolla nu ska jag snipa någon med pilbågen alltså. Ja, lätt. Alltså det här är ju liksom elephant hunting. Varför är det så cool? Och de är de framme. Det ser ut som att pajade, men det kanske är gammalt. Nej. We going to for be fighting like we are. Oh, crikey, mate. I'm going to see if I'll find like a big old elephant here. We're going to shove it or Tom right up his bum. Jag ser en lama, kan du också se den? En lama? Japp, jag ser en lama just nu. Skjuter den. Gör det. Räknas där. Ja, det gör det. Det är elephant hunting alltså. Jag håller lookout. Det här är dream team, Tobias. Helikopter, all loot alltså. I världen. Och en till stor portion. Nice. Portion. Alltså jag har slängt bort typ 55 drickor för att jag har för mycket loot. Det är så sjukt. Varför står det att min liksom pilbåge laddar? Du har oändligt ammo. Jag vet. Jaha. Exakt. Du har... Jag var ju så orolig att jag skulle wasta bort dem liksom. Nej. Här, vi byter helikopter när vi ändå har en som är lite mer HP här alltså. Ja, den var ju inte så lång, mycket dålig liksom. Men jag menar, om vi ändå har möjligheten att lyxa till... Och du, kan få lite trä också när vi ändå håller på ute? Jag har 200 bara, så att... Tackar. Vill du köra förresten? Nej. Okej, byta. Jag känner att det är alldeles för avancerat. Okej. Okay. Och att jag måste kunna spruta dem. Oj. du borde kört. Du borde inte låtit mig köra. Det här var ju... Du vet ju också att det var liksom... Det är en helt oanvänd helikopter tills du råkade köra in. Alltså jag tryckte på helt fel knapp och förstörde den på ett knapptryck alltså. Det där var helt och hållet mitt fel, Tobias. Okej, men vad någon sköt oss bakifrån, va? Eller? Ja. Jag röstar på att vi håller dem lite på de öarna. För när vi har någon på ön här så har vi världens drömläge att pinna dem alltså. Ja. Ja, alltså så här högt upp, snipa ner. Jag kommer ihåg att jag har ju varit riktigt... vad heter han? Eller Lego. Alltså, med en sån här pilbåge. Sagan om ringen Legolas alltså. Ja. Okej, här då Tobias, här är vi bait. Vi behöver inte mer loot, men det finns ett dropp här framme. Ska vi baita den lite eller? Ja, vi bygger en liksom ett torn jättestort brövig lootboxen. Ska vi göra? Bygg en helikopterplatta som jag kan landa på taket. Hoppa ut och bygga en liten platta som jag kan ställa helikoptern på. Ah! Det ska jag. Så landar jag den perfekt och landar den här. Så. Här, vänta, du måste lyssna på. Hör du låten nu förresten? Du. Ja. Man kan liksom få bladen alltså, den. Jag vet inte om man kan dö av dem. Jag hoppas inte det. Jag funderar på att hugga lite träd medan jag har tid där alltså. Ja, det är ingen dum idé faktiskt. Det är ingen dum idé. Komsi. Vi är verkligen... Nej Tobias, jag har för mycket grejer. Alltså så här, jag slängde av 6 minisköldar innan för att jag hade för mycket heals. Gudalootet. Kommer du ihåg min taktik som jag sa? Vi droppar här ute på riggen, får en boombone sniper och all loot vi behöver och sen åker runt helikopter och slaktar. Det är en kille som går på lootet. Nej, jag kommer. Jag skjuter in. Och jag träffar en för 75. Nice. Vart är den andra killen? Han är längre bak. Okej. Nej, jag slutade ammo. Ja, jag blev sönderskottad. Jag har bara en kille. Snyggt. Han springer iväg. Perfekt. Jag tar och dricker en dricka och är redo för action igen. Ja, det fanns en till dricka här att ta. Vad gulligt av dem. Oj, nu skjuter han på dig. Japp, ingen fara. Träffar han för 25.
Och han har ingen sköld nu. Ja, så jag ser. Tobias, fortsätt skjut, fortsätt skjut. Det kommer ett lag till. Vart är laget? Vart är annat? Nej. Det finns launchpad precis här framme. Det finns launchpad precis här framme. Jag har också en launchpad på mig. Åh, han är ett HP från det. Okej, okay, jag kom, alltså, kom till mig så att du är redo att retreat därför behöver dra launchpad alltså. Japp. Och jag vill jag ha... tror att de här killarna springer därifrån. Och han är... faktiskt. Alltså han är så låg, Tobias, helt sjukt. Åh, gud. Vi hade helt lugnt och sen så händer det kommer alla lag på en sekund. Det där var oskönt alltså. Jag tror att det var ett lag som typ höll på flankade lite och hade sig alltså. Oh, de är... mm... han är, jag tror att det är där borta alltså. Han är jättelåg, vi borde ju bara dyka på honom. Ska vi göra det? Han är... eller han drog en launchpad, han stack. Jag försöker leta upp honom alltså. För han är, det var han som du sköt sönder. Alltså han har inget kvar liksom. Han var tokdöd. För han hade ingen medkits med sig heller som han tog. Men han kan vara vart som helst nu. Han är borta. Jag ser dem där borta, ser du? Japp, det är mycket folk här. Jag tycker inte om den här assault rifle jag har nu. Jag har en guldig heavy. Den var inte skön att köra med. Oh my god, jag sköt en kille där borta. Nej. Med världens skott alltså. Tobias, vilken 100 mästare. 100 damage. 100 damage, ja, men då går vi dit och pluppar på alltså. Men samtidigt, vi får vara beredda med launchpads. För nu kan vi gå in i, nu är det farozonen här alltså. Det är danger zone. Highway to the danger zone. 27 alltså, jag älskar att snipa med den här grejen alltså. Visst är den skön? Jag visste att du skulle gilla den alltså. Jag visste att du skulle gilla den. Det är ju verkligen Hans alltså. Ja. Hans Melange. Till och med jag som inte ens är mästare på Overwatch vet vad du snackar om alltså. Vänta, ska vi tajma? Ska jag skjuta sönder hans grej så skjuter in? Är du redo? Ja, vänta. Jag har cooldown. Ja, nej. Jag har skjutit så många. Vad han dricker? Han sitter och träffar om 28. Ja, stackaren. Han faller nu. Alltså, han satt och drack så att han mår inte jättebra. Jag har fyra... nej, det lät helt fel. Han har fyra stycken rockers har jag alltså. Mm. Är vi redo? Är vi redo för pushen? Nu har jag fått en pilbåge här alltså. Okej. Jag försöker liksom förutse vart han ska pika, tänker jag. Ja. Smart. Där han är där. Kom igen, skjuts under. Nej. Åh, det är han från innan tror jag. Jag tror det är han från innan alltså. Den här gången får inte han komma undan skulle jag säga. Så kommer jag på hur dålig actionfilm det lät. Han är borta. Bra. Åh, han hade en guldig skar till mig. Tack gode gudars alltså. All right, okay. Men vart var han fightades med? Dog han eller? De kanske dog, eller så campar de inom hus, tänker jag. Då borde de vara bakom här någonstans, eller? Det var här i bensinmacken som de var, va? Nej, Teban, jag tror de är döda, alltså. Nej. Det fick han! Jag sprängde mig själv! Oh my god! Tobias räddade mig snabbt! Nej! Okej, vi drar launchpad därifrån sen. Alltså, jag sprängde oss båda. Det där var det sjukt. Jag trodde det var dina frågsteg liksom först. Super reaction time. Ja, jag sprängde upp bensinmacken och mig själv alltså. Men jag, bra. Du har ju massa dricka här. Okay. Jag har massa dricka. Jag vet inte hur det ligger till med medkits dock, men det tar vi sen. Och jag ser han nu. Ifall han pushar på, jag säger launchpad alltså. Ja, de springer va? Oh, han har sniper. Det är lite... ja, Teban, där vi... oss, typ. Alltså, vi kan luncha. Ja, vi har inget att vinna på den här fighten alltså. Ja, det fanns medkit här. Jag tar det snabbt. Hur nära är de? Det är en... oh, träffar jag eller? Nej, jag missade. Men det var nära. Okej, det är 5 sekunder till cykeln kommer så vi måste röra oss. Är vi redo? Ja. Okej. Oj, det här är en guldig grej. Den vill man ju nästan ha. Okej, vart drar vi lunchlådan då? Bara, sätt den här på marken, Ja. Let's go! Vart har vi cirkel? Vi har cirkel. Cirkeln är typ här på kanten alltså. Men ja, samtidigt... jag är ganska säker här nu. Ja. På taket. Okej, du på de taket. De tänker typ ta lunchpaden de också tror jag. Eller lootet. Ser ut som. Mm. Ja, oh, det hade varit så skönt skott att sätta det. 75? Alltså. Nej, snyggt Tobias. Snyggt. Okej, för kolla. Vi har ett till lag alltså. Jag vet inte vart de är. Och de kan ju komma och flanka oss. Vilket vore väldigt jobbigt.
Ja, det är... Oh, jag ser han, han är där. Jag langade lite nades av hela kartan. Så jag inte skulle få någon träff. Åh, oh, jag träffar dem sönder, alltså deras grej. Jag har jättemycket mats förresten. Oh, nej, är de. Sista laget. Är de, nej då. Kan vi vänta ut det på något sätt? Kan vi göra något smart utav det här? För vi har jättemycket loot och vi har bara... Åh, oh, gud. Jag tycker verkligen att vi borde det. För det här är ingen idé att vi ska bli mackade. För nu är vi i maxzonen alltså. Nu verkligen. Alltså du kan vi pusha zonen till liksom västerut så kanske de här börjar skjuta på varann istället. Ja, gör det. Vi tänker smart. Vi låter dem... Jag har en till lunchlåda förresten för vi behöver. Och jag har 8 rockets att bes. För ifall vi hamnar i ett sånt läge där vi är du och jag mot ett lag. Alltså då har vi drömläge. För då kan jag skjuta rockets så du kan spamma din oändliga grej. För exakt. Det tar ett tag innan man får nytt. Men det är ju bra ändå liksom. Ja. Men här har vi ju... Här har vi lite high ground också. Här är Seekel och high ground. Nej, här är någon. Ska vi skjuta eller? 75. Snyggt. Jag vet inte, jag är nästan nu. Ah, nej, han är ute. Snyggt. Han healar upp honom. Bra. Yes, jag fick en kill! Snyggt Tobias, okej. Okay. Loota, ta allt loot här. Och sen så, nu kör vi de andra. Ja, jag behöver faktiskt ammo alltså. Okej, nu, alltså, jag vill vinna så gärna. Oh! Vi ska vinna Tobias, vi ska vinna. I want to win, baby. Jag vill bara ha mera raketer till min 26.2. Bra. Alltså, ja, de med snipesen är läskiga alltså. Ja, oj. Jag taggar sönder hans liv. Han där nere är låg, men han fick andra killen träffa mig några skott, men ingen fara. Tobias, nej, jag gör så här. Jag har fortfarande massa heals alltså. Va? Jag rocketar, jag skjuter sönder mina 10 rockets nu alltså. Ja, jag träffar 114! Nu kommer del 2 i rocket-praktiken. Och rocketar sönder. Här, kom, jag droppar skott bakom. Och gjorde mycket skada på ena? Nice. Bra Tobias. Jag har 6 stycken launch pads. Snart min sniper bow också. Bra. Jag pushar på nu när vi har... Japp. Jag skjuter, jag spammar. Ja, han bygger upp sig. Han tar high ground, det är lite läskigt. Ja, fick dåliga träffar på. Jag tar 6 på honom. Han är borta. Ja, yeah, han är här nere. Pushar upp på dig, tror jag. Jag håller mig borta från honom. Jag ska ta honom med en pilbåge. Oh, han har minigan. Oj. Jag backar bak, vi ska inte göra något dumt här alltså. Han skjuter på mig, och jäkla. Åh! Oh! Ja! Han trillar ner! Oh, jag skulle precis slå sönder hans grejer och så trillade Tobias. Mm. Taktik hela matchen var som vi gjorde i vann. Alltså vi hade inga svåra fighter. Vi gjorde taktik varenda sekund och det funkar. Vi skulle lätt kunna göra nästa match och vinna den med ifall vi kör samma taktik alltså. Men alltså det här var Tobias, det här var ju fett bra teamwork. Jag är på riktigt imponerad av oss. Det var så här snyggt rakt igenom och vi bara inga konstigheter. Snyggt jobbat Tobias. GG 1000% alltså. Jag har inte vunnit på Fortnite på så länge. Äntligen alltså. Nu har du taktiken. Nu är det bara att köra den här om och om igen och vinna matcher alltså.